jag stortrivdes på högskolan. En lagom stor skola och ett ämne som intresserade mig. Det var andra dimensioner än vad jag kanske först hade tänkt mig. Både utifrån individperspektiv och grupp och organisation, även samhällsperspektiv. Så det var väldigt lärorikt och man blir lite utmanad i sina tankar och värderingar. Och utvecklas ganska mycket som människa skulle jag tro i alla fall. I de mötena jag har med arbetssökande så kommer de väl till pass så tillvida att jag ställer nog frågor kanske på ett annorlunda sätt. Som är mer utforskande. Och där jag samtidigt försöker få med mig personers historia och vart man befinner sig idag, men också vart personen ska någonstans. Och då bör man ställa frågor som är mer utforskande, och det är något som jag har fått med mig i utbildningen. Det är ingen stor högskola, så den blir ju ganska intim. Så att den blir mer personlig på något sätt, skolan. Och det är ju moderna, fina lokaler, bra rum för lärande egentligen. Jag vill inte påstå kanske att världen var svart och vit tidigare, men nog har det blivit mer nyanser. Man kan se saker och ting på kanske lite annat sätt, och man kan förstå det man upplever på fler sätt än man gjorde tidigare. Mina kunskaper är ju mer rika, och det är klart att då blir ju även sättet jag ser på både samhälle och i de sammanhang jag befinner mig i på ett annat sätt.